Hej! I den här videon så hade jag tänkt att blanda en haul och en unboxing. För jag har en sak jag ska göra en unboxing på. Och sen tänkte jag göra en haul på några saker som jag har köpt. Eftersom att unboxingen kommer bli väldigt kort annars. Och ni har önskat hauls. Så därför blir det en unboxing och en haul i ett. Vi kan börja med själva paketet som är unboxingen då. Och det är lite öppnat för att jag inte fattar vad som var i paketet först. Men jag har inte tagit upp och kollat på det eller någonting. Det är omöjligt för det här pyttelilla. Jag tänkte att vi ska ta och öppna det här paketet tillsammans. Och det här ska bli så spännande. Jag vet vad som är i, men jag har inte sett hur den ser ut. Åh, så spännande. Åh, kolla! Det här är, alltså jag är så taggad. Jag vill ha den här klänningen i typ 1,5 år. För det är en klänning. Klänningen ser ut så här. Alltså jag vill ha den här så länge sedan första gången jag såg den. Jag bara, oh my god, jag måste ha den. Och sen så typ har jag väntat så länge. Alltså 1,5 år ungefär. Kanske till och med mer. Och nu kände jag bara att jag måste ha den. Eller nu. Det var faktiskt väldigt länge sedan jag beställde den. Men den tog väldigt lång tid att komma. Så att det var väldigt länge sedan jag beställde den faktiskt. Men så här ser den ut. Visst är den fin. Jag hoppas att den passar. Jag tog storlek S. Och enligt storleksguiden så skulle S till och med nästan vara lite stor. Men jag tror att den kan bli för kort annars. Så jag vågar inte ta större. Eller mindre menar jag. Men så här ser den ut. Asfin. Jag vet inte vart den är ifrån tyvärr. Jag kommer inte ihåg. För jag bara googlade runt lite och så hittade jag en random sida. Men visst är den fin. Jag tänker att vi ska testa den här på. Jag byter till klänningen nu. Så får ni se hur den ser ut på. Sen går vi över till halen. Nu har jag byxor under. Men så här ser den ut. Alltså visst är den fin. Nu har jag inte sett min spegel. Men jag ser lite i viewfindern. Alltså jag älskar den. Jag är så glad. För jag har velat ha den här så länge. För jag älskar den här. Så första gången jag såg den. Jag bara, den är så jag. För att det är så här color splash på. Och jag älskar färger. Och sånt här splash grej. Och klänningar är min grej. Den passar jättebra, alltså den är ju kanske lite stor, jag vet inte om ni ser det, men den är liksom, ja, väldigt lös och så, men jag hade inte kunnat ha mindre, för då hade jag tyckt att den blev för kort, och det är inte skönt om de sitter för tajt heller, så att jag tycker storleken var perfekt för mig. Det var själva klänningen, och jag älskar den, alltså jag är så nöjd, den var dock ganska dyr, eller den var inte dyr, den var väldigt billig, jag tror den kostade 150 kronor, men sen eftersom den kommer från USA fick jag betala ungefär typ 100 kronor till. Och det visste jag ju när jag beställde den. Men jag bara, det är ändå värt det. Så därför köpte jag den då. Sen går vi över till halen. Och vi kan börja med vad jag köpte på sportshoppen. För vi har fått sportshoppen här i Varberg. Och jag älskar sportshoppen. De har så fina saker där. Och jag tränar. Så det är ju en bra kombo. Först och främst köpte jag ett par såna här byxor. Jag vet inte om ni vet vad det här är för byxor. Men i vår familj så kallar vi dem för skidbyxor. För när man åker skidor brukar man ofta ha underställ och såna här byxor. Men det är så här byxor som är typ så här. Man har utanpå. Och jag har dem här när jag går till gymmet. Och sen när jag är inne på gymmet så tar jag av mig dem och lägger in dem i mitt skåp. Och det förhindrar mina allergiska reaktioner och sådär. Och sen är alltid ett par sådana här byxor bra att ha. Jag har dem i storlek 34 och de här kostar 700 kronor. Det är svindyrt. Men jag kommer förmodligen ha dem i många, många, många år. Sen till någonting som kanske är lite roligare än ett par svarta byxor är de här shortsen. Ni ser ju alltså, de är ju så jag har massa färger på. Här bak är den ficka där man kan lägga mobilen. De är supersnygga. Jag tog dem i storlek medium för det är så här riktigt tajta. Och jag gillar inte när de är så jätte tajta. Så jag tog lite större storlek så de är inte så här supertajta på mig. De är ju ganska tajta men inte så som de ska vara. Men det här är en väldigt tajt modell egentligen. Supersnygga. De här kostade ungefär 299 tror jag. Jag kommer inte riktigt ihåg men jag tror de kostade 299 eller runt 200. Och till dem så kan det vara bra att ha en tröja. Så då köpte jag den här t-shirten som matchar till. Det är också så här. Ja, det är ju sömmarna som de sitter i olika färger då. Och de är så snygga. Alltså jag älskar dem här. Det är lite dyrt men alltså jag behöver träningskläder. Så det var värt det. Jag tror att t-shirten kostar mellan 200 till 300 kronor också. Kanske 350. Alltså jag kommer inte ihåg
vad de kostade tyvärr. Men superfin, och jag tog den också i storlek M för att jag gillar inte när träningskläder är tajta. För när man tränar då vill man inte att kläderna ska sitta tajt, som man kanske har dagligen. Då vill man ju att de ska vara så här jättestora och sköna. Så att de inte liksom, nej. Ja, jag är en sån person som gillar att träna i stora kläder i alla fall. Så därför väljer jag alltid en större storlek på träningskläder. Eller inte alltid, men ganska ofta. Jag vet inte, är jag den enda som väljer större storlek på träningskläder för att det är skönare att träna i kläder som inte är tajta? Alltså när de är så här mer, jag vet inte vad det kallas. Men ja, när de sitter löst. Alltså jag kan inte vara den enda, men alla på gymmet går typ så här jättetajta kläder och tränar i. Så kommer jag den värsta megatröjan typ för mig ofta. Det ser lite kul ut när man jämför. Sen så köpte jag även ett pannband som ser ut så här. Det är reflex på också. Och jag har inte använt det ännu för att jag ville inte använda det innan videon. Och det ser ut så här jättefint. Det matchar asbra till kläderna. Samma märke med. Samma märke ser ni här. Pannbandet kostade 149 kronor tror jag. Och det här är one size. Och det är lite stort, men det fungerar. Sen köpte jag även två par sockar, träningssockar. Och de har inte heller använt för att jag vill inte använda dem innan videon. För det känns lite äckligt att använda, eller visa upp använda sockar. Det är storlek 36 till 38 på dem. Och jag har typ 36-37 brukar jag ha. Så att det blir nog en bra storlek tror jag. Och de kostar 25 kronor styck. Sen så har jag köpt lite Soyluna saker. För jag gillar serien Soyluna. Den är asgrym. Jag gillar att åka rullskridskor. Så den serien, alltså jag gillar att de åker rullskridskor. Det tycker jag är askul. Så därför gillar jag den. Det är typ därför jag gillar det så mycket, för att de åker rullskridskor. Eller ja, bland annat. Men på Rusta så köpte jag då en Soyluna filt. Eller egentligen inte en utan två. Men en har jag uppe i mitt rum. Och det är då det här motivet på som ni ser här. Jag tror att den här kostade 20 kronor styck så därför köpte jag två. Sen har jag även köpt den här. Det är som en liten burk, soptunna eller någonting. Här har jag armband som jag fått av er i. Och den här kostade 10 kronor på Rösta. Jag köpte även tre stycken handdukar. För de kostade 30 kronor styck. Och det fanns tre olika motiv så jag köpte tre stycken. Och jag behöver faktiskt handdukar så här var väldigt bra. Så jag köpte först med det här motivet som är här på. Den här är asfin. Jag är en sån person, alltså jag gillar att ha handdukar och sånt med motiv. Och färg. Och jag gillar att det är mycket färg på de här. Lite rullskridsko inspirerat och sånt är askul. Sen har vi ju det här motivet som är här. Ser ni? Ja, jag tror det är det motivet. På den här. Och sen har vi även den här som är samma motiv som på filtarna och så. Och där har vi det motivet. Så de här kostade 30 kronor styck handdukarna. Och det är så vanlig storlek på handdukarna. Typ barnhanddukar. Men det här var allt för den här videon. Så jag hoppas ni gillar den. Jag är supernöjd med allting jag köpt. Och ja, jag hoppas att ni gillar den. Så får ni ha det så bra så ses vi i nästa. Hejdå!